sjukaste jag sett. Jag kan inte. Välkomna allihopa. Idag ska vi göra något väldigt roligt. Vi ska göra ett test på dig, André. På mig? Ja, jag hade en fitting för ett tag sedan där jag började labba lite grann, så som jag kan göra ibland, att jag bara känner så här, men du, vi testar det här. Det finns ju, om man tänker på våran hemsida, man kan gå in och kolla vilken spellängd bör jag ha, till exempel. Vi har gjort en liten miniserie om skaftlängd och så vidare tidigare. Men jag börjar labba lite med det här med skaftlängd. För vad är det som egentligen säger att du ska ha just den skaftlängden du spelar? Många tror ju att jag är lång, jag ska ha långa skaft. Ja, tänker jag. Titta på Ludvig Åberg. Är han lång? Ja, han är lång. Han är ståtlig och vacker och fin. Ja, men exakt. Så ser du det eller det, så tummen upp för dig. Han, vad jag har hört rykten om, har standardlängd på sina klubbor. Och så 1,90 är långa armar, absolut, det kanske funkar. Men det jag vill komma till är att i en fitting så brukar jag alltid ställa frågan till den personen som står framför mig. Vad vill du ha ut av dagen? Vill vi ha ett sätt som du ska växa i? Eller har vi några bekymmer idag som du vill att din utrustning ska hjälpa dig med? Till exempel. Den fitting jag hade i helgen då, han kom hit och så hade vi lite problem med rörligheten i överkroppen till exempel. Ganska tydlig, ja men kanske 0,25 förlängt som han kanske borde ha haft. Ja. Men när det vart det här korta skaftet, vi testade standardskaft från början. Ja, och det är det som du benämner som det korta. Ja, bara så att vi exakt, jag spelar en tum förlängt så det blir kort för mig. Liksom. Vilket gjorde att när vi var här så helt plötsligt så slutade liksom rörligheten i axlarna att fungera och vi kunde inte ta klubban hit upp. Vilket blev att vi lyfte klubban hit och kom ner den här vägen. Och vad behöver vi göra då? Då behöver vi luta oss bakåt för att träffa bollen. Det blir ett jäkla loft, bladet blir öppet. Om vi slår en järnsjua 130 meter. Så då tänkte jag så här, men du, jag tar fram en klubba som är som min egen. För jag kom ju upp lite grann eftersom jag är ganska så lång. Jag tog en tum förlängt där vi kom upp ståtligt. Vi kunde stå ståtligt. Vilket gjorde att här behöver vi inte lyfta. Nej. Här fanns rörligheten. Och helt plötsligt slog vi en järnsjua spikrakt 160 med höjd. Du hade alltså en spelare hos Fitting och det som... Ja men exakt. Och liksom att gå från 134 till 160 med samma typ av blad. Det var Strixonklubban vi testade liksom. ZXi7. Jag tycker att vi ska testa detta på dig då. Men så kort och gott egentligen, om vi ska bara förklara idén som vi ska framföra här till ni som tittar. Oskar kom till mig och sa, du fan jag har en jädra tanke uppenbarelse angående spellängd på skaft och sånt. Vi måste testa detta på dig. Ja. Och då tyckte jag att men det är klart vi ska göra det. Varför inte göra ett avsnitt om det? Jag har inte riktigt full koll på vad vi ska göra. Nej, men... eller vad det är för data vi vill få ut och sådär. Men det har ju du. Ja, du har en tydlig sån. Så att jag tänker som så här. Du får mig och så får du göra vad du vill med mig. Ja. Och så får du presentera den datan du vill presentera. Absolut. Och berätta vad det är för skillnader som vi eventuellt ser. Ja. Låter det bra? Absolut. Vi byter plats tänker jag, så ska vi testa lite grann. Ja. Grymt. Ska jag ha vante? Det kan vara bra om du känner dig mer bekväm med det. Ja, men vante är bra. Men jag har inga klubbor. Ska du få ett av mig? Vi kommer att börja med Strixon ZXi7 i standardlängd. För att se vad blir resultatet och så vidare. Så varsågod. Så du vill nu att jag bara ska slå? Ja. Inga liksom konstigheter och sånt? Nej. Ska du tagga det på något visst sätt? Skulle vi kunna göra. Det är ganska så smart att göra det. Standard döper vi den till. Där har vi det. Där, varsågod och slå. Okej, så jag ska bara slå. Du ska bara slå. Jag vill se vad siffrorna säger och så vidare. För att jag kan tänka mig att det är lite samma här. Du reser också axlarna lite grann. Sen, det jag också märkte med det här och jag använt tidigare, det är typ på äldre herrar, äldre damer till exempel. Är det där du ser mig? Nej, kanske inte. Men bara så att vi får några typer av siffror på det här så att vi kan prata om någonting. Det är därför du slår idag. Men äldre herrar eller damer som har svårt att få bollen upp i luften och svårt att få fart på klubban. Mjukt skaft, ganska långt skaft. Vi kan stå upprätt och bara svinga klubban. Det blir rätt bra fart liksom.
Den var inte vacker då. Nej, det kommer bli väldigt intressant att se vad skaftlängden gör för skillnad för dig. Skillnaden som gör skillnaden. Exakt. Den har vi tappat någon. Det har vi. Jag var ju inte riktigt beredd på att jag skulle slå massa slag nu, kan jag säga. Det är okej. Men jag kommer väl igång. Väldigt spridda skruvar på bladet. Ja. Det gör ingenting. Jag vill också höra din upplevda känsla med dem. Eller inte. Sen är ju byggnationen av klubban ganska så väsentlig. Så att göra detta på freebase hemma kanske är svårare än att göra det i fitting. Liksom. Bra, nu börjar vi få lite bollträff. Ändå. Precis. Långt en flöger. Flöger. Den var ingen vidare. Nej, ingen fara. Ingen fara. Du är så snäll när jag slår. Vi byter där. Se vad din reaktion blir när det blir ett långt skaft. 1 tum förlängt har ju du aldrig spelat om det. Nej, det har jag inte gjort. Däremot har jag har testat ibland lite sådär 0,25. Ja. Kanske en halv någon gång. Ja, men exakt. Jag har ju en plan på att testa att spela en halv tum förlängt nu i år. Och vad har du märkt för skillnad utav det du har testat? Nej, men alltså, det är mest bara min känsla att... jag gjorde en egen analys. Nu går vi in på något helt annat. Men Kör. Jag behöver få mer spin. Ja. Och hur kan jag få mer spin? Om jag förlänger klubban kan jag få lite mer fart. Exakt. Vilket gör att med lite mer fart, mer spin, tänker jag. Ja. Och även weaklofta. Så jag förlänger mina klubbor och jag weakloftar dem i 2 grader från ganska standard loft. Då bör jag i alla fall kunna kanske komma upp mot en 5,5 till en 7. Ja. Nu har vi inte testat det fullt ut, men det är min tanke. Så jag har en tanke på att kanske spela dem... Alltså egentligen att järnsjuan spelas i 6 längd men i 8 loft. Ja. Och den tanken gillar jag jättemycket. Tänk då de som väljer ett blad som är väldigt, väldigt snällt. Alltså typ Ping G440 som inte har så mycket loft. Ja. Det är liksom stort blad. Vi vill ha stort blad för vi vill ha fart. Men vi får inte höjd i det. Om vi då weakloftar det en aning och sätter ett längre skaft för en person som kanske har en svinghastighet på 55-60 med ett grafitskaft i. Så då kan vi få fina siffror. Alltså. Ja. Vi byter skaft till dig. Det här är ju din tes. Men jag känner ändå att jag har en... Alltså, Du känner du har lite kött bakom benen? Nej, men jag känner ändå att detta är en valid point om man säger så. Alltså, det här är ett sätt att tänka som jag tror många där hemma aldrig har riktigt funderat på. Och det här är ju att man blandar ihop dina förutsättningar kroppsmässigt ihop med hur gör vi en fitting till exempel. Men jag tänkte du började någonstans också att prata. Du hade haft en spelare hos dig som hade lite problem med rörligheten i axlarna. Jag skulle säga att jag är inte skolad golfare. Nej. Du är skolad golfare, du har gått lite tränarutbildning och sånt där. Hur skulle du säga, är jag någon som har lite stelhet i axlarna som man skulle kunna applicera som ett exempel? Eller var det bara jag som var den bästa som var tillgänglig just nu? Jag kan tycka att det finns en viss tendens till att du reser händerna här bak emellanåt. Ja. Säg inte att du gör det alltid. Men om det är någonting jag ser så är det just det här att de dagarna när du svingar dåligt så finns det en tendens att vi reser här. Du får en tum förlängt av mig här. Jag har taggat om den så det är bara att köra. Bara att köra. Är det samma skaft och så eller? Det är samma skaft och samma huvud. Oj, vad långt det blev. Ja. Men vad behagligt det blev. Ja, men ställ dig nu upprätt och så. Försök inte ställa dig längre ifrån bollen. Nej, men jag tänker försöka komma upp lite här istället. Bra. Jädrar. Förlåt. Vad var känslan? Att det var... Jag vet inte. Det kändes som att jag fick mer fart. Det kändes som att bollträffen bara var... Boom! Och direkt kände jag det. Någonstans har jag också hört att om Ludde då spelar standardlängd på sina klubbor som är 1,90 typ. Och så tittar vi på Rory som är, vad är han, 1,75. Ja, han spelar en halv tum förlängt. Ja, precis. Till mig. Hur känns det här att svinga? Magiskt. Ganska skönt. Ska vara helt ärlig. Ja. Ska jag ha en tum förlängd klubba alltså?
Så länge man bygger dem på rätt sätt så kan det funka absolut. Men det viktiga här är nu när jag gjorde den här typen av fitting så tog jag fram min järn-4 som är en tum förlängd. För att en järn-7 som är en tum förlängd, det är som att slå din vanliga järn-5. Det är ju på de längre klubbarna det faktiskt gör större skillnad. Ja. Så det vart en liten annan smäll här nu då. Jag var ändå lite sämre träffad faktiskt. Men shit. Känner du att jag behöver inte anstränga mig utan det finns en rörlighet som du inte har varit med om innan? Alltså, jag vet inte om jag ska vara helt ärlig. Nej. Så vet inte jag tänker på rörligheten. Nej. Det jag tror att jag kanske upplever, så jag har ju en tendens att någonstans hamna här och verkligen pulla dem liksom. Exakt. Det känns när jag kommer lite högre upp. Nu vet jag inte, vi kanske ska se med svingspår om det har förändrats någonting på den här. Men det känns som att jag kommer högre upp. Ja, men då kommer jag också liksom mycket mer, jag trycker bollen framåt. Exakt. På ett annat sätt. Ja. Det kan jag verkligen känna. Ja. Då kommer vi få frågan, ska man då förlänga driver om vi har svårt med slicen? Driver är långsamt och ner där skulle jag snarare tänka tvärtom. Ska vi ta lite summering på det? Nej, det här var kul. Kan jag förstå en till? Ja, absolut. Kör på. Jag har inte slagit bollen så här bra på... Ja, vi ser ju en ganska tydlig längdskillnad på det här i alla fall. Ja, men längden är så här, alltså det här, jag skulle då, i det här fallet, om jag förlänger, skulle jag vilja weakloft också. Alltså, absolut. För att balansera ut det. Inte det bästa slaget heller, men ändå skillnad. Okej, nu kan du få... Bra. Nu har vi lite högt och lågt på båda. Data. Yes. Vi gör så här. Vi tar fram lite table. Yes, André. Här har vi dina siffror på de här slagen. Och om vi då leker med tanken av att vi vill ha någonting. Jag får inte riktigt höjd, jag får inte riktigt längd. Det är det spelaren kommer hit för. Då ser vi ganska tydligt här med samma klubba så behåller vi spinnen. Vi launchar den högre med högre bollhastighet. Vi flyger den 6 meter längre med det långa skaftet. Ja. Men det här är också viktigt att vi kan träffa bollen med det långa skaftet. Såklart. Så att allting är ju inte bara här utan det är ju även här. Tittar vi på efficiency du får med +1 så träffar ju du faktiskt bollen bättre med det långa skaftet än standardskaftet. Och hur lång är du, André? 1,82,4. 1,82,4. Det skriker ju inte en tum förlängt. Nej, verkligen inte. Långt ifrån kanske. Utan det här tycker jag är väldigt, väldigt, väldigt intressant. För vi ser, men livevinkeln kanske skiljer sig lite grann och det gör det ju eftersom vi kommer lite annorlunda till bollen när vi får en tum förlängt. Man brukar kunna säga att 1 tum ungefär rimmar med 2 grader upright på standard. Om du förlänger då? Ja, exakt. Det vill säga. Ungefär. Men tittar vi på det här, vi får upp svinghastigheten, vi fick upp bollhastigheten. Ditt svingspår blir faktiskt lite mer rakare helt enkelt. Ja. Det blir inte det är fortfarande tydlig tendens. Ja. Är det ju. Men det är lite mer. Det är ju just så här, kollar man på de här siffrorna som är uppe nu på klubban, vad som händer i klubban, och det är det som jag tycker är intressant just det också med Boy4, så att vi kan faktiskt separera ganska tydligt vad är klubban, vad är jag och vad är bollen, vad är bollen, vad händer med det som jag gör. För här är det ganska samma. Allt som är här nu är att vi har en tum förlängd. Men attack är samma, svingspår ungefär samma, face angle ungefär samma. Det är ganska jämnt här, förutom då kanske head speed som går upp, vilket är lite mer naturligt, längre skaft. Alltså sådär. Men jag tror det som är viktigast för mig, det som jag tar med mig just nu, det är känslan som jag har när jag kan stå upprätt så här och känna att jag kan ändå svinga som egentligen snabbare än vad jag brukar göra. Jag kanske ligger på 85 någonstans, med en 7 vanligtvis. Nu var jag på 86-87 där någonstans. Men the effort som jag lägger in, det är typ ingenting. Nej, och kolla peak-heighten. Alltså, jo, jag menar det. Och ta då, som är det här i mitt fall, nu kanske jag tar över showen lite. Det är helt okej. Det tyder ju bara på att jag har en poäng i det här. Ja, men jag blir lite exciterad. För om vi kollar på här, den här tycker jag är rimlig. Ja, absolut. Alltså så sätt att slår jag en längre klubba lite snabbare, då bör den gå längre. Yes. I det här fallet jag i så fall har också velat gå in och kolla på loft. För jag skulle vilja fortfarande ha den 1 tum förlängd i så fall, men kanske loftat om den lite weak, fått den till att ligga någonstans 155-160 i carry, förhoppningsvis också fått upp den här lite grann.
Och även den. Men jätteintressant. Jag har faktiskt aldrig, jag har spelat slag och git. Typ en halvtum förlängd, aldrig en helt tum. Ja, det är ju dina klubbar när vi spelade Valle i somras. Men då var det också lite ovant. Alltså, sådär. Och där hade jag viktat upp dem ganska. Ja, då var du D9 på dem eller någonting. Exakt, nu spelar jag D3. Så att, och vi kommer toucha lite på, det finns ett separat avsnitt, eller kommer ett avsnitt om just svingvikt där vi kommer toucha lite på det. Och det kommer in här i spel också, en diskussion som är värd att ta upp på ett vettigt sätt. Ja, men, sjukt intressant. Men jag tänker också, du kan väl bara för tydlighetens skull tydliggöra syftet med det vi har testat. För att det här är ingenting som vi vill gå ut just nu och säga att okej, alla ska spela en tumförlängda. Absolut inte. Om du bara förklarar tydligheten, eller gör det tydligare för alla som tittar, att vad är det vi egentligen vill påvisa här? Att det är så oerhört viktigt att göra en fitting på individnivå. Inte kolla vad bör man ha om jag ser ut på det här sättet. Utan men vad har vi för, vad kommer vi hit med för egenskaper? Vad är jag bra på? Vad är jag mindre bra på? Vad vill jag ha hjälp med? Vad är det som gör att jag inte löser det jag vill lösa idag till exempel? Så här, det finns små knep att göra med en klubba som gör att vi kan nå dit vi vill utan särskilt mycket träning på det. Men sen finns det ju också majoriteten av golfare som kommer till mig och jag ställer frågan hur mycket tränar du? Så säger de ja, men jag tränar 5-6 gånger i veckan och så kanske de tränar 3. Ja men typ så. Man brukar oftast överdriva hur mycket man tränar. Så är det ju. Men de som säger att jag har rumpvärme i bilen, åker direkt till första 10 och går ut och spelar. Den golfaren finns. Det finns väldigt många utav. Det är typ hela mitt golfgäng. Exakt. Varför inte då bygga ett sätt utefter att det är så du spelar golf? Ja. Att vi ska ha ett sätt som gör att dina missar blir så pass mycket mindre utan att vi tänker långsiktigt. Vill man träna och bli bättre, ja då vill det till att vi vet vad vi tränar på. För att jag inte ska bygga en klubba som hämnar det vi tränar på till exempel. Men så egentligen kort och gott för att sammanfatta och runda av lite. Vi har testat här idag längre järnskaft och en tes om att är du lite orörlig, framförallt kanske överkroppen, så kan det hjälpa dig att både få upp hastighet och få kanske lite bättre bladkontroll, bättre bollträff genom att faktiskt spela en längre klubba. Ja. När man oftast har pratat om tvärtom. Att okej, vill du ha mer kontroll hit och dit så ska du spela en kortare klubba. Vilket också finns mycket rimligt i det. Men nu pratar vi också det här med att, som Oskar var inne på, okej, är jag stel här uppe, kanske inte kommer mer här. Hur ska jag då kunna få klubbhuvudet högre upp? Ja men, förlänger jag? Ja men det är klart att jag får en annan... Då står vi lite annorlunda. Ja men precis, jag har en annan position. Jag kommer upp här istället för att vara runt här. Så det är det vi har gjort idag. Exakt. Och nej men det ska bli kul att träffa er här i fitting och se om detta är någonting för er. Och fram tills dess så säger vi tack och adjö. Ha det fint. Ha en underbar dag. Hej på er.